انك تبغى رئيس. D'accord. Förhoppningsvis också gå ut. Men dåligt ljus i den här hissen. Det är inte kameran är fel på de lamporna i hissen som gör att ljuset blir lite konstigt på den här sidan som syns här. Det gick inte ut. Jag såg inte när den byggde hissen på 80-talet. Sådana här knappar. Varupersonhiss står det på. Fokus. Där. Så det blir inte rätt sikt.